Oerekterad. Förlåt? Oerekterad. Slak. Ja. Slak. Hallå, kommer du ihåg de här frågeprogrammen? 5-1 heter de. De har med hjälp av några av landets främsta mun- och järnviga artister och skådespelare kunde vinna en del märkliga resor, till exempel i guldvaskning och forsränning. Nu har du chansen på nytt, för nu kommer programmen igen. Om du är någorlunda snabb i huvudet, gillar att associera med ord och kanske främst är en bra förlorare, då är det här program för dig. Anmäl dig genom att skriva till oss, berätta vem du är, vad du sysslar med, vilka intressen du har. Skicka gärna med ett kort också och glöm inte adressen och telefonnumret. Adressen ska du snart få till oss. Och vem vet, om du har tur, då kan det gå lika bra för dig i bokstavsspelet som det går för Hans Persson i det här programmet. Ej vänster. Höger. I. Du som vill vara med och tävla, skriv och anmäl dig till 5-1, Sveriges Television, Formvägen 14, 902 61 i Umeå. Och gör det före den 1 april.